stan och kollar vad folk har för åsikt om otrohet. Var går gränsen? Vad kan man förlåta? Och har de själva varit otrogna någon gång? Vad går din gräns för otrohet? Alltså jag tycker så länge man inte kysser någon annan. Alltså man får ju titta och så. Men gör man något mer än så, då är det otrohet. Kyss. Den var solklar. Ja, en kyss tycker jag. En puss på kinden skulle jag säga. Jag är väldigt mot sånt, så att där går min gräns. Det är väl när känslor är inblandade och så. Typ när man pussar någon, tycker jag, typ kysser, typ hunglar med någon, tycker jag. Vad skulle du kunna förlåta? Ingenting. Nej, inte om det gäller otrohet, nej. Jag förlåter inte. Alltså, jag tror inte jag skulle kunna förlåta otrohet 100%, för det går inte. Alltså, det gör för ont. Så jag vet faktiskt inte om man skulle kunna förlåta. Alltså jag kan förlåta ganska mycket, men så länge det inte är alltså, typ att, om att man är med någon annan liksom, så här, om man kysser någon annan eller så, för det tycker jag är över gränsen liksom. Då ska man ha en riktigt bra anledning till det i så fall. Ja, han måste ju ha en riktigt bra ursäkt. Han måste liksom vara väldigt så här kärleksfull och väldigt tydlig med att han verkligen, verkligen ångrar sig. Så jag har förlåtit otrohet, så att jag kan inte... fast sen så betyder det inte att det är okej, men jag har förlåtit. Men tycker man om någon så gör man ju. Så här, alla kan göra misstag, vi är ju inte mer människor. Vad var det han hade gjort då som du flät? Han har sex med en annan tjej. Men alltså inte till hans försvar, man var skitfull och allt det här, men det är inte ett försvar, men det går att förlåta, det gör det ju. Tycker man om någon så gör man. Har du själv varit otrogen någon gång? Ja, det har jag. Fast då var jag mycket yngre. Erkände du det här för din dåvarande pojkvän? Ja. Och hur tog han det? Ja, inte så bra. Men vi var tillsammans ett tag till. Så han valde alltså att förlåta din otrohet? Han hade också varit otrogen. Så det jämnade ut sig i längden. Vad tror du är vanligast då? Att tjejer eller killar är otrogna? Det är 50-50. Båda två lika otrogna som... Alltså, både killar och tjejer är otrogna. 50-50 tror jag. Killar tror jag, för de typ dricker mer än tjejer, antar jag egentligen, men jag tror det är killar. Vi syns mer och det hörs mer när killar är otrogna, men jag tror att tjejer skulle lika gärna kunna också vara otrogna. Killar. Det tror jag absolut. De har inte lika bra självbehärskning som tjejer har, skulle jag säga. Ja, alltså i min ålder, då är det flesta där, ja, min pojkvän var otrogen, han hånglade med den där tjejen på en fest, liksom. Men alltså jag tror att i längden spelar ingen roll. Alltså det är ingen skillnad med tjejer och killar. Det här är Vakna med The Voice. Live i Kanal 5 och på radion.